Hej, jag heter Tommy Jonsson och är biträdande VO-chef på planering. Jag har också arbetat med kapacitetstilldelning och som ledare inom dessa verksamheter. Järnvägen är framtidens transportmedel och det märks. I Sverige ökar både persontrafiken och godstrafiken. I början av 2000-talet tog dåvarande Banverket över ansvaret för att konstruera tågplanen. SJ-monopolet var splittrat i olika bolag och kraven på myndigheten ökade. Tågbolagen ville slimma sin produktion och för att möta deras behov startade vi forskningsprojektet Den dynamiska tågplanen. Istället för en minutexakt tågplan upp till 1,5 år i förväg väcktes nu tankarna på en grov planering som successivt blir mer och mer detaljerad. Alla Europas länder har idag i princip samma planeringsmetodik. En årlig planering där vi hanterar avvikelserna allt eftersom. Tågbolag och entreprenörer som tidigt kan avgöra hur de vill köra kommande år får företräde vid tilldelningen av kapacitet. Denna modell vill vi ändra på i Sverige. Istället skulle vi vilja ge de som ansöker om spårkapacitet ett leveransåtagande som inte tillåter minutexakta tidtabeller. De skulle istället få ett grovt besked om den spårkapacitet de önskar. En minutexakt produktionsplan får de först längre fram i planeringen. Vi måste förstås fortfarande ha minutexakta tider för att resenärerna ska kunna ha rätt på sina tågbiljetter. Men vi behöver inte bli låsta vid en årsvis planering. Det ger den flexibilitet som många vill ha. Vår ambition är att ge tågbolag och entreprenörer möjligheten att behovanpassa sina transporter samtidigt som användningen av vår järnvägsanläggning blir mer effektiv. Vi öppnar också upp för att i framtiden kunna ha helt andra möjligheter till vad en tågplanperiod är. Det är endast vår egen fantasi som begränsar oss i vilken flexibilitet vi vill ha imorgon. Vi gör det möjligt för de som ansöker att själva konstruera sina tidtabeller via webben. Därför behöver våra roller förändras. Min förhoppning är att vi aktivt medverkar till att anpassa våra arbetssätt till den nya modellen och utvecklas till de goda rådgivare som behövs i framtiden. För mig känns det stimulerande att vara en del av en satsning som betyder så mycket för svenskt näringsliv och många människors vardag. Jag är övertygad om att vårt arbete kommer att ge återklang i hela Europa. Och jag hoppas att du som jobbar med tågplanarbetet idag också vill hjälpa till att lyfta in framtidens arbetssätt i Trafikverket.